6-2, är nöjd med matchen än så länge? Ja, det är bara roligt att få vara med och spela lite. Viktigare att vinna eller viktigare roligt? Viktigt att vinna. Att, nej, det är jättekul att få spela med de gamla kompisarna och sådär, så det är jätteroligt. Gammal guldhjälte och hjälper Malmö till nya segrar, hur känns det? Ja, det känns väldigt skönt att vinna en match. Alltså. Det var länge sedan jag spelade nu, så det var väldigt skönt att vinna första matchen. Hockeyns dag, är det någonting du har sett fram emot? Ja, det ska vara roligt och hoppas att det kommer väldigt mycket folk och som kan heja fram, som kan få vinna idag. Alltså. Det hade vi behövt väldigt mycket. Varför är ni med och stöttar Hockeyns dag? Sparbanken Öresund tycker det är viktigt att vi får riktigt många människor som blir intresserade av den här hockeyn. Så att vi kan synas och laget kan synas och vi kan få ett riktigt bra hockeylag i Malmö. Det är ett bra sätt att synas. Man vill ha med och stödja idrottslivet. Och det är perfekt att vara här. Vi tyckte det var viktigt att visa upp för Malmöfolket att hockeyn. Så att vi hoppas det är väldigt mycket nya besökare här idag också.